Vad satan. Vad är det för jävla skit ni håller på med? Kan inte låta folk vara? Vadå lugna ner dig? Vad fan håller du på med? Har ni ingenting bättre för er? Jävla idioter! Ställ dig mot vägen där. Far till helvete, jag sitter i bilen. Jävla fastlänning. Jag kommer inte göra det nu. Jävla idiot. Har du någon aning om varför vi stannar? Det är ingen som bryr sig. Sticka ifrån. Stämmer. Du klippte ett rödljus där borta. Det ser jag inte. Fan säger det står ju fan kvar ju. Hallå, du har inget körkort, du sitter passagerare, jag pratar inte med dig. Jag har visst ett körkort. Snackar du fel och skit? Har du ingen egen bil eller? Då är jag väl. Och nej, det är den här jävla snuten. Fan Johan, nu kommer körkortet ryka. Jag har insett det indraget också, helvete. Just det. Om vi tar med oss det här skitet i bilproffsen så kanske... Åh, vänster nu, de är inte ens efter. Helvete, de är efter. Ja, då tar vi med oss skiten till bilproffsen här. Nu är det polis. Helvete! Den här dagen som börjar så jävla dåligt. Ring Lin. Ja, jag ringer. Fråga om de har molotov som kan lösa. Ja, det skulle vara bra det. Men inget annat om de kan lösa två basementar. Jag vet att de säljer till mig. Ja. Arvalin? Ja, det är Håkan här. Tjenare. Ja. Du, vi skulle kolla om ni har lite baseballträn eller målet av cocktails. Ja, vi har det första har vi. Ja, vad satan. Vad ska du ha för två stycken sådana då? 1600. Totalt? Ja. Johnny, 1600. För två stycken. Två sekunder bara, David. Fråga om hon kan lösa det för 1200. Kan du lösa det för 1200 här? Vi har skitknapert nu alltså. Men ni skulle ju för fan köpa dunkarna idag också ju. Ja, men det är en annan kassa. Det har vi råd med ju. Men sen är det slut. Det är det som är problemet. Jag kan kolla om det funkar. Jag kan inte lova någonting, men jag kan kolla. Det skulle vara skitbra så vi kan ta oss ur den här jävla knipan här. Mm. Ja. Men jag ger mig 5 minuter typ. Jag vet inte ens om jag lever 5 till, men du kan ju kolla i alla fall då. Ja, hej. Ja, hej. Jag måste kolla över 1200. 1200, fan vad gött. Det är så jävla gott att pruta, va? Ja, man ska alltid pruta. Vad satan är det för jävla fan? Snart kommer de börja tackla så skit och då är det kört ju. Men det bästa med att inte ha något körkort är att man har... Alla satan! Det bästa med att inte ha något körkort är att man har ingenting att bli av med, eller? Så är det, va? Ja. Just dig! Gåta, jävla idiot. Kolla, det var fastnad där. Nej, fan, han kommer över. Tjena, orkanen! Vad hittar du för gott på Willys? Det ska vara så jävla envis där bakom här. David! Nej! Det är lugnt. Ja, det är lugnt. Ska se om han klarar det. Nu ryker bilen. Ja, nu ryker bilen. Vi kommer fan få springa till Boddin snart, ju. Ja, vad sa jag? För vad är det för en springtur snart då? Men jag tror du kan köra länge på rykande bil. Med lite tur. Vissa ställen vi bara kan dumpa den här och kanske springa sen så... Någonstans där det är jobbet för dem. Ja, men det är... Jag är fortfarande efter det. Jag vet inte fan alltså. Den jävla... Jag vet inte om vi skulle dumpa den i så fall. Ja, jag vet inte. Den jävla Zetrodin, han är helt sjuk alltså. Alltså han drar in kör, han är sån jävla... Det är bara böterna när han kommer till honom. Ja, Ingelsson. Ja, tjena Håkan, din jävla Kalmarbo eller vad fan du är ifrån. Vad fan är frågan då? Ja, vart är du? Vem fan är du? Kitta hoppa på här. Jag hade inte ditt nummer inlagt. Vem är det som ringer? Det är Omar från PG. Ja, vad fan. Ja, just det. Jag har fan lite... Vi har snut jag just nu. Okej, men ring mig när ni är klara och ska sälja Voltran. Ja, fan vad schysst det. Vad heter du som jag ska lägga in dig? Omar Khalil, KH i början av efternamnet. Omar. Ja, Omar. Alltså Omar, som är O. Omar, hallå, O-M-A-R. Ja, okej, okay, alltså, okay, jag förstår det. Det är Omar. Ja, jag lägger till det, Omar.
Ja, gör det. Oh, hi. Ja, oh, hi. Ja, vi ska köpa den. Ja, men det är gott. Så överlev det här, ska lägga in hans rummen. Jag vill säga, jävla aggressiva här igen. Kan du säga vad stickar det från nu? Aumar. Det är som Oast. Snyggt det. Fan, nu har vi kört det. Snyggt det! Mindre snyggt! Varsitt håll, hej då! Fan springer Håkan för egentligen? Håkan inte gjort något. Och vad fan gör de? Vad fan gör de? Bara körde rakt in igen där. Vad i helvete? Håkan har inte gjort något. Vad fan, vad fan ska han ha mig för liksom? Vad fan vill du? Jag har väl fan inte, jag har inte gjort någonting. Jag satt i passagerarsätet. Det är det, vi ska bara snacka med dem. Ja, men jag har ingenting att säga. Ja, men varför springer du då? Ja, vad sa du? Ja, vad fan, lägg av! Sluta jaga nu! Jag ser väl less på er! Stäck härifrån då! Vad fan, du ska inte göra någonting, ska jag tala om för dig! Stäck härifrån då! Jag har inte gjort något! Det är Peter som jagar, det ska du ha klart för dig! Okej! Jävlar, då kommer du ut alltså! Snart får du på ett dröng i vägsvinnet! Stäck härifrån nu, för fan, jag har inte gjort något! Ja, jag måste belägga handfängsel, så snackar jag. Vad satan, det är fan övervåld! Övervåld? Övervåld, jag har inte gjort något, jag! Jag är på mekanomen här, gamla mekanomen. Satan! Jag har gått upp stannat han här. Jag springer inte iväg nu. Sätt dig ner här, ska vi tala du och jag. Ja, då talar vi ingenting att snacka om, vad fan håller du på med? Absolut, tar vi dig. Sätt dig ner där. Fan har du aldrig i livet! Alltså, springer du igen så springer jag efter dig. Har du för fan tasat mig? Hur fan tasat mig? Vad fan tasar du mig för? Hallå då, så nu ska vi tala. Kom här, sätt här. Aj fan. Ska du nå? Stäck härifrån. Stäck härifrån, sluta gå efter mig! Ska vi ta en promenad? Då ska vi stanna. Yeah. Varför tejsar du mig för? Varför stannar inte du för? Svar på min fråga! Varför tejsar du mig för? Varför stannar inte du för? Varför tejsar du mig för? Jag börjar prata om dig, varför stannar du inte för? Det är jag som ställer frågorna här. Varför tejsar du mig för? Absolut inte. Det är inte du som ställer frågorna här. Det är visst jag som ställer frågorna här. Vad fan vill du? Ja, förtjänar du. Fan håller du på med? Vad fan tejsar du mig för? Wait, då ska vi tala då, ja. Vi ska inte snacka om ett jävla skit. Far åt helvete. Passa dig jävligt noga. Nästa gång stannar du ska du klart vara. Nästa gång så kommer du fan vara jävligt glad om du kommer härifrån levande. Vadå? Var det ett hot? Nej. Håkan, Manto. Han tejsade mig! Jag hade fan ryggen mot han, ja. Ha det bra, Håkan. Vi tar det här på station, Håkan. Varför ska jag ta det på station? Ta det här då. Ja, det är bara att sätta in han för misshandeln, jävla nollan.
Vi kommer ta det vidare i sådana fall. Vad fan, vad fan vill ni? Ska jag åka med i bilen? Vår bil är på motvägen, helt paj. Jaha. Vad fan har jag gjort? Det är du som är målsägande, säger du ju. Vadå då? Är du målsägande? Men ni kommer inte göra ett jävla skit ändå ju. Jo. Det är klart att ni inte kommer. Ni sopar ju efter varandra hela jävla tiden. Ingen har sett någonting. Ord mot ord. Jag har ju för fan redan pratat med Blom. Det var ju han som ringde telefonen. Vadå? Jag har tagit det med chefen. Om vad? Jag har en misstänkt tjänstefel med tejsling i ryggen på löpande person. Det är skitsnack. Ja, jag visste. Det är skitsnack. Vad är det med skadestånd då? Vi har väl inte kommit så långt än. Vi måste ju ta en formell anmälan om du vill göra det först. Ja, då kan du lägga upp den och göra den nu då. Ja, det kan vi göra. Ja. Jag tänkte bara fråga dig. Det var, vem var det som sa att vi hade indraget körkort när vi stannade där? Han tilltalade mig ju. Han sa till mig, vad fan, du har ingen körkort ju. Då sa jag, fan visst det. Varför kör ni då bort ifrån plätsen? Vi försöker prata med er. Ja, vi hade inte tid för er. Det var tid att snacka med er jävla idioter hela tiden här. Det blev ju smitning då. Vadå smitning? Vi smitar ifrån plätsen under när vi försöker prata med er, så är det ju smitning. Är du säker på det? Du är ganska 100 på. Nej. Visst dig. Nej, smitning. Det är inget brott som de smiter från första början. Just dig. En jävla idiot. Du har hört att de söker nya ordningsvakter, en jävla nolla. Ursäkta mig. För året i smitning så måste du ha begått ett brott. Just dig. Det de gjorde då var väl fortkörningen då i sådana fall. Vad sägs det brott? Ja, men fan, sök till ordningsvakter. Jag har hört att de tar emot många misslyckade poliser med öppna armar. Idioter som du. Skulle passa bra där borta. Ska du ta och bli ordningsvakt då? Det är lite lättare. Stå och vakta nattklubbar på natten och sådär. Tunnelbanan. Hur många gånger blev du tejsad, Håkan? Ja, i alla fall. En gång. Rakt i ryggen. Du kan se om du vill ta koll på såret. Fotograferar du och dokumenterar? Jag bara säger det. Säger du det? Ska vi se där, ja. Sådär. Får du med skiten? Vad ska vi säga? Ta en till. Vart exakt var du, eller exakt kanske så att säga, men vart ramlade du? Precis framför stegen där. Runt hörnet framför stegen, en meter framför. Han sa till mig, du klättrar fan inte upp där, och så tejsade han mig. Jävla idiot. Ska det bli någonting av det här? Jävla det. Så låt säga, jag tänkte det kan ju göra ganska... Skrapsår på armarna, men det är för fan skitsamma. Ja, men du känner liksom inte att du blöder och så. Jag känner att jag behöver till just en spänn. Sveda och vark. Misshandel för helvete. Jag var inte misstänkt för något jävla brott, vad jag förstår det som. Jag hade inte gjort någonting, jag bara sprang. För att jag ville snacka med idioten. Fast oftast när man springer så är det ju någonting som... Så får ju vi oftast indikationen på att du har gjort någonting. Det är därför. Vad fan hade jag gjort då? Nu har du inte gjort någonting, men vi antar väl att du har det eftersom du springer från platsen. När vi krockade i biljäveln där nere så hade jag för fan bara kunnat stått kvar då. Ja. Varför gjorde du det då? För jag hade ingen lust. Det är därför du gör, då tror vi att du har något, då blir du suspekt. Ja, men håll för fan en hjärna, jag kan tänka själv. Ja, men ska jag börja tänka åt er eller? Håkan, lugna ner dig. Ta dem här. Så om ni har svårt med beslutsfattandet. Nej, det är fan mina. Det är fan i dem. Ja. Men vi... Har du förstört hela jävla kvällen för både mig och Johnny här? Jag ska meddela... mina högre befäl, vad som har hänt på platsen. 2000 spänn, sveda och värk. Det vill jag ha, skadestånd. Magnus Blom. Skulle vara så kan du göra upp en anmälan. Anmälan skulle vara så. Men jag har fan gjort det precis här. Det är super.
Det vill för fan bara skriva att jag vill ha 2000 spänn. Du har dokumenterat. Har du gjort det, Ivy? Du har ju fotat. Ska ni bråka vem som ska göra pappersjobbet? Vad fan, ni vill ställa upp för medborgarna när jag har korrupta jävla snotar. Vi ska reda ut det här. Ja, ja. Ja, du kan skriva med oss vi går. Eller, för vi kommer få vänta på bilproffsen också. Där var det. Är vi klara här? Ja. Bra då. Få åt helvete. Vi går tyvärr åt samma håll. Åh, jävlar alltså.